välkomna tillbaka. Tillbaka ska ni vara till ett helt nytt. Tillbaka till ett helt nytt avsnitt Watchdog 1 på min kanal. Och idag har jag faktiskt då ta mig klara där vi höll på med sist gång då. Det är därifrån jag håller på att köra just nu. Efter mycket om och med. Så då ska vi, nu fick vi ett nytt uppdrag, alltså hitta Jax. Eller Jax har rymt, ja, whatever vad nu heter. Så då ska vi, oh shit, hämta honom. Självklart ska jag liksom aldrig hinna. Nej, vi ska åka vatten med bil. Ja, det låter bra. Ja, men kunde jag inte hittat en slurare bil eller? Oj, nu sitter jag och tänker på massa annat, upptäcker jag. Så det är bland annat därför det går som det går just nu. Jäkla bit att köra. Och med denna slur i bilen. Ja, självklart var vi tvungna att... Självklart var vi liksom tvungna att typ köra över någon. Så det betyder att vi måste leta en ny bil nu. Det går lite fortare nämligen. Att ta oss dit vi ska. Det var väldigt nära, upptäckte jag. Och där som vanligt så håller jag på att köra igen. Bara för att spelet inte är redigt samarbetsvilligt. Inte för vad den som är den, men... Det låter tydligen skumt om min motorcykel. Eller min. Ja, den jag lånade. Vad? Förebilder, okej. Okay. Så, start uppdrag. Vänta, kan vi få... Han kan väl fan inte ha överlevt det. Jo. Au. Hur? En fråga. Hur in det bäret visste de att jag var där? För jag syndes liksom inte ens till där. Vänta. Är de... Jajamän, de är goda, bra. Vi behöver liksom en... Många fiender kan det vara på den här jävla... Sketen där. Där har vi någon. Där har vi en kamera. Kan jag lyckas? Nej. Där har vi en i alla fall. Vänta, kamera. I got nothing here. Let's go. Moving on. Så. Åh, vad har vi här? Så fort jag sitter i en bil tror inte jag att jag har möjlighet att ta mig åt en kamera, va? Nu kan det inte vara många kvar, va? Två. Vad jag ser. Så vi behöver då som sagt. Där. Den, jaha. Jag tror att vi inte har en... Dallas-automat. Fan.
Nu har vi då... Många är det, kan det vara kvar? Igen vad vi ser. Ja, ja. Aha, och ni kommer ifrån. Så. Hoppas jag. Hjälpte, annars har vi... Kommer vi få... problem liksom. Nej. Jag ser inte ett smack. Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on. Come on. Okej. Aha. Och nu? Nu hamnar vi tydligen. Va? There's so much I wish I could explain to you. Sorry about all this, Jax. I know it's not easy. Look, Jax. When I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong. I'm like the healer. Yeah, you're just like that. Except that's just a game. And the part. I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police. Vi klarar tydligen uppdraget. Nej. Vänta. Come on, man. Men nani, nu är då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort om uppklippet, kommentera, prenumerera, så ses vi i nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får spasla här. Safety. People shouldn't think he's a hero, of course. What about his men?